Hej Pia, jag gjorde den igen. Det är lite ovanligt att jag har glasögon där och där. Det beror på att jag... Här är mina riktiga glasögon. Men om några veckor kommer jag ha nya glasögon. Och de kommer vara som extra. Och jag kommer säkert göra en video till dess att jag har nya brillor. Men det här är mina solbrillor, kommer jag alltid vara. Köpte jag dem i Umeå när jag var där för några månader sedan. Det var typ, ja, strunt samma. Jag var i Umeå och köpte de här. Ah, ja. Ja, man ska... Bättre jag har på med dem. Ja, idag är onsdag. Och om några... Jag har varit med min bästis idag, Daniela. Vi var i stan för att hon skulle tanka på sitt gröna kort på Grönan. De har sänkt nu i här laget. Nu är ju... Ja. Ja, klockan är klockan. Ja. Om ni har något förslag där nere... om ni har förslag, vad ska jag göra för videos? Skicka kommentarer där nere. Eller skriv till mig på Instagram. Bomark_1993. Så kan ni bara skicka kommentar. Jag har fått lite några kommentarer att jag ska göra för det och det och det. Jag måste planera vad jag ska göra för videos. Men... Jävlar. Nu håller jag på med en manus. För att jag håller på med en film tillsammans med en killkompis. Och den kommer ta lite tag att jag har gjort klart manusen. Då måste jag ge honom manusen, DVD-filmen och en sak som han ska få. För han hjälper mig det här. Jag vet inte vad jag ska ge honom än. Men jag försöker hitta någonting till stan idag, men jag hittar inte så. Men ja, jag vet vad jag ska göra i sommar i alla fall. Lite att jag åker till Småland en vecka och några dagar med tillsammans med min kompis som jag var med idag. Sen vet jag inte så mycket. Sen ska jag vara på landet, sen ska jag vara med mamma. Alltså jag vet inte riktigt sen. Och jag kan säga till er att jag var på Livet är en slager i december. Den 20 december. Tillsammans med min mamma och en annan familj. Och jag ska se om den. Det är grund på att jag ska må bra. Och jag kommer berätta mer för en annan video sen. Varför jag ska se om den. Livet är en slager. Och ja, men det var bara det. Och sen kanske jag ska filma när jag håller på med det här lite sommar. Jag ska få mina utmöbler den här veckan. Jag hoppas att jag får dem den här veckan. Jag har redan fått mitt utmöbler. Alltså utmöbler, det är... en plan där uppe. Ja, jag har redan fått bordet och... bordet redan fick jag redan på en gång när vi köpte det. För den var så snabbt. Och den där bordet skulle jag faktiskt kunna göra själv. Men jag fick hjälp av min mamma. Och sen grillen fick jag hjälp av mitt boende här som 9 ungdomar till. Men ja, jag kanske gör en video om heter mitt boende också. Om vissa frågar mig på Instagram, vad är boende? Varför säger du boende hela tiden på videos här? Så jag kanske gör en video om jag berättar om lite saker som heter ni inte visste. Och jag kanske gör 10 saker som inte ni visste om mig. Och sen lite saker. Men jag hoppas ni mår bra och jag hoppas att vi ses snart igen. Hej!